Okej, så Shazam. Han har gjort en låt. Han kunde inte ta det här på allvar från början. Han förstod inte hur stort det här skulle bli. Så han hoppade in och gjorde lite reklam i Anis låt i sin nästa platta. Men nu såg han, wow, vad stort det här blev. Och han ville suga åt sig lite views. Antagligen också därför han la upp den här videon på Criticals YouTube-kanal som har 47 000 istället för att lägga upp den på sin egen. Så att jag tänker att jag kollar igenom den här videon och sätter fart på hans musikkarriär igen så att han kan få lite mer views helt enkelt. Och sen kan jag säga det att jag kommer inte ha tid eller möjlighet att svara på den här rap-roasten antagligen, eftersom att jag har stora projekt going on right now. Bland annat så kommer snart min låt K.O. Och den kommer gästas av tunga artister. Det ska ha musikvideo till det här. Och ja, jag har så mycket grejer i luften just nu. Men jag pratade med min gode vän Anjo. Han som lägger andra versen i min rap rose mot Anis Don Demina. Tung rappare. Han ligger bakom väldigt mycket av våran låt. Det är han som har mixat musikvideo och så vidare. Han sa att ifall han kan få 5000 prenumeranter på sin kanal, så kommer han svara på den här själv och bara visa vad skåpet ska stå. Så jag lägger en länk i beskrivningen till hans kanal, så gå in och prenumerera på honom, för jag skulle gärna vilja se Anjo möta Shazam, för jag tror att Anjo kan verkligen köra över Shazam. Men nu kollar vi vad den här killen har att säga. Detta blir det sista från mig. Vill ni svara på detta får det bli battle-ringen. Okej, vi kommer spola förbi det här introt, för Shazam av någon konstig anledning ska alltid göra 2 minuter långa intro när han höjer upp sig själv som en hiphop-gud, att han är den bästa battle-rapparen i Sverige. Jag menar, du vann ett par matcher mot några avdankade människor på 90-talet i Basementality. Jag tycker inte man kan kalla sig för den bästa i Sverige när man inte har stått i en ring på 10 år. Och hans 10 senaste låtar har bara handlat om att han är bäst i Sverige på att dissa folk. Herregud, gör någon bra låt med lite budskap i också. Liksom. Du är inte number one längre. Väck aldrig den björn som sov. Jag är tillbaka, fast jag inte borde. Sist skrev något kvickt för att stilla krigsbehovet. Sen skulle alla öppna munnen om den shit jag gjorde. Så nu måste jag lägga mig i diskussion. Det är klart som fan att alla ger dig kritik när du hypar upp dig själv som den bästa i Sverige. Och så kommer du in på Anis låt och lägger en väldigt klen 8 och låter Anis overshina dig. Come on, man. Anjo, vad hände med att tappa vikten, broder? Ironiskt nog är du otillräcklig för att bli youtuber. Och man ska inte skryta om sin flickväns trosor om man träffats på inspelningen av Biggest Loser. Okej, men nu går vi tillbaka 10 år i tiden. Till Basementality-tiden här, när det var inne och snacka om vikt och hur feta alla människor är och så vidare. Tycker det är lite ironiskt för att han sitter själv och trycker på en ganska god kagge där. Ser nästan ut som att han är lite gravid. Men ja, han tycker väl det är roligt. Då får man väl köra på det då. Lyfte en Jompa i din vers och det var riktigt bra. Men om man dissar Jompa, då drar Jompa en diss tillbaks. Som om du var litet barn. Så Pontus, du får inte komma på mitt kalas. Bara sug min kuk, ja, sug min kuk. Okej, den här killen jobbar på dagis. Bara så ni vet. Undrar vad föräldrarna hade sagt om den där refrängen. Vad är det du lär folk på dagis egentligen, Jompa? Vill ni svara på detta får ni gå ut vid slut. För jag ger blanka fan i era YouTube-views. Okej, han säger att han ger blanka fan i våra YouTube-views. Det är därför han hoppar på den här trenden som inte ens är en trend längre. Vi har gått vidare, vi håller på med nya projekt nu. Men i alla fall, tycker det är lite ironiskt för att han har en egen YouTube-kanal där han inte har några följare, men han väljer att lägga upp den här på Criticals YouTube-kanal som har 47 000 följare. Men han bryr sig inte om views. Clueless, du är det konstigaste jag har sett. Det ser ut som du har en zombie-mask från Walking Dead. Du gråter för något är fel. Din rap låter som Norli och KKV. Om båda får drogproblem. Den var bra faktiskt, den kan jag ge dig. Själv ser ut som en grottmänniska som rappar liksom. Men vi rullar vidare. Du var sämst på din egen låt, du är bara troll. Jag har hört bättre texter på mitt dagisjobb. Då har vi någonting gemensamt i alla fall, för du var sämst på diss-tracken du och Anis gjorde, så att 1-1. Jag är tungviktsmästaren, du är fjärde vikt. Plus att det ser ut som du lider av näringsbrist. Ser ut som jag lider av näringsbrist.
Det ser ut som du har käkat alldeles för mycket pizza. Så alla nämner Jocke Boy, men det är något han missar. För han är upptagen med att lära sig taktmixa. Synd att de gjorde slut, men för mig blir det för träffligt. För nu chillar Jonna hemma hos mig och kollar. Så hoppar vi över refrängen här, eftersom att jag faktiskt tänker på att det finns en del unga människor på YouTube. Det är någonting som Jompa eller Shazam eller John eller vad han heter, han har många namn den här mannen. Vi rullar in i tredje versen direkt tycker jag. Fan i era YouTube views, jag kommer spotta hetta, det blir 1000 grader Celsius. Elden ifrån underjorden kallar mig för Belzebub. Emil Lush, wow, han är väldigt tuff, men verkar tro man blir rappad av och hänga vid en MC-klubb. Okej, den här raden var ganska rolig, men den här nissen verkar tro att man är en rappare bara för att man har battlat i Bass Mentality en gång i tiden, eller gjort lite barnvisor, barnrapplåtar. Hela egen disten bara kändes värdelös. Ja, det gjorde din med. Nu fuckar ni med han som gjorde Sebbe religiös. Vill ni bli... Nej, vi fuckar inte med han som gjorde Sebbe religiös. Vi fuckar med han som stod och flåsa som att han hade sprungit ett maraton när han mötte Sebbe. Och då menar jag inte för att du tog i rappen, för att du var rädd. Samirs fangirls att jag skrev hans dissar. Det är ju ingen merit att du skrev hans dissar, för att de dissarna han la i den låten var inte bra. Väldigt simpla, väldigt enkla. Sveriges bästa rappare, Sveriges bästa battlare, Sveriges bästa marafracka, klart att ni blir... Okej, där kommer han in igen med det här. Jag är Sveriges bästa rappare, Sveriges bästa battlare, ja, herregud. Shit, killen har självförtroende, det kan man inte ta ifrån honom. Mattrade, just det, vilda Väsby, din feta skit. Tror inte att jag glömt dig, det var helt med flit. Jag ville vara snäll, men nu så ser ni mig igen. Fuck och ligga på trending, jag är levande legend. Men skämt åsido, stoppa hatet, skapa fred. Jag tog en paus från monsterskivan, nu tillbaks till det så bara... Vänta, sa han att han var en levande legend? Mer än 75% av alla som har kollat på de här videorna visste inte ens vem Shazam var. Så att du är en levande legend, nja, snarare så att Anis gjorde dig känd igen. Så ta vara på den här chansen istället och släpp din monsterskiva så kanske du får lite views. Och så kommer refrängen igen. Jag var tvungen. Jag är gay. Och där var dissen slut. Skämt åsido, låten var väldigt bra, väldigt catchy, skön beat. Själva roasten var väldigt lättsam, väldigt retsam. Väldigt rolig får jag säga. Och att gå emot Shazam, det är som att begå självmord. Helt enkelt. För att han är väldigt duktig på det han gör, och det är ingen snack om saken. Även om inte det här kanske var den bästa dissen han har gjort, för att till och med jag känner att jag skulle kunna svara på den här och hålla en skön nivå. Men jag vet att svarar man på den här så, och man får ett svar tillbaka, så är det, då är det kört, det är done. För att han är faktiskt, han har talang för det här. Det här är hans genre liksom. Vi gör det mest på skoj här på YouTube för att bidra med lite show. Men den här killen, det var liksom hans jobb i många år. Han åkte liksom land och rike runt och dissa människor. Han kan sin grej, han är tung helt enkelt. Så att det där var väl egentligen min reaktion på hela videon. Om ni gillar det så tumma upp den. Vill ni se en fortsättning på det här så gå gärna in på länken i beskrivningen till Pontus kanal. Ge en lite kärlek, lite support, får han 5000 prenumeranter så kommer han svara på den här nissen. Men vi ses i nästa video. Ha det bäst.